Det är en lycka att få göra det som jag älskar allra mest. Nämligen att jobba som konferensier och moderator. Jag har gjort detta i snart 40 år. Och jag kan fortfarande komma ihåg känslan när jag första gången gick in på en scen och skulle jobba. Till att idag när jag står med så mycket erfarenhet fortfarande kan känna det där pirret. Så erfarenheten är fantastisk och pirret är kvar. Och jag tror att det är det som gör mig till en väldigt bra programledare eller konferensier eller moderator. Jag har erfarenheten och jag agerar på scenen och dessutom så älskar jag att göra det jag gör. Så att sitter ni och planerar ert nästa event eller företagsjippo eller vad som, så välkommen att höra av er. Antingen till mig, Ingrid Olsson, hemsidan här nedan, eller till Sveriges talare. Jag jobbar runt om i hela Sverige eller var ni behöver mig. Så jag hoppas att vi ses och så säger jag hej då från Ingrid med fötterna och rötterna i den absolut skånska myllan.